Nu har vi hittat något spännande här. Vi tror att det är en bäver. Ja, men vi vet inte vad det är. En bisamrotta? Bisamrotta? Ja. Off he goes. Bye bye. Jo, det är en bäver. Va? Vilken grej, va? Nu har vi kommit hem till Nathalie som är konstnär. Här bor hon i hallen. Så vi får se. Här har vi väldigt varm eldstad. Här har vi Thor, vår konstnär. Det är super, super, super mysigt överallt här i den här stan. Helt underbart. Här har vi dukat upp ett litet gästabud åt oss. Hon har köpt det här som ett renoveringsobjekt. Det var liksom helt fallfärdigt. Och så har de bara blåst ut alla väggar. Putsat upp. Byggt små prång här. Här är sängkammaren. Ganska mysigt på en skala. Med förvaringsutrymme under. Kristallkronor. Eller hur? It was very cheap to build, and they have big movie houses easily to build. No. Ja, nu blir det kaffe. Ska bara fixa. Three years we developed from filmmakers or video makers to film to multimedia artists that were working mainly in public space because we wanted to bring our feeling of inspiration or wonder to the public space and share it with people who were just busy shopping, for example. Nu är puddingfabriken här. Man kan hyra ett rum, en tusenlapp i månaden. Asked this guy, he said, what color should I put on the ceiling? Yeah. Should I do blue? And then his father said, is it white? Yeah, everything's white. Oh. Ja, det är marknad. Det är väldigt vackra vagnar. Osthandel och fiskhandel. Och så någon gigantisk kyrka här ovanför. To combine food and energy, because I think energy is one of the main issues for the coming years. Yes, exactly. Yeah. Här har vi stora området som ännu då inte är bebyggt. Där man kommer att göra ett antal stora mobila enheter. Man har fått låna det här området av staden 5 år. Därför har de alltså byggt upp ett system med mobil arkitektur. Ser man inte så mycket av det nu här, men vi kanske kommer få se några exempel längre fram här. So this is the restaurant and this is the submarine where the children play. Wild. You can climb on it if you want. Yes, we will. Kan vi få några stycken till? Nu blir det soppa. Well, every minimum that still is the same. So if the German economy is weak. No. Actually lifting our economy at the moment. Because there's like there has been 5% of economical growth in the first quarter of this year. And this is absurd. Mm-hmm. This is mainly because of automobile industry, I heard. Mm-hmm. But and we are buying this small energy friendly cars here. Mm-hmm. So we have what do you say, the handling economy of, well, when the car is sold, then it gets in our economy. There are also some differences, for instance, here
people can own their own part of the real estate here. Well, for instance, in the pudding. The idea is these are all fabrication tools, digital fabrication tools. So it's a little bit like, for instance, desktop publishing. And you have on your desktop, you have a photo printer or. Här är Moderna Museet i Gröningen. Häftig byggnad. Och en häftig kanal. Och ganska mycket cyklar som har fastnat i kanalen. Och några som plockar upp dem alldeles nyss. Ja, nu är vi ute på cykeltur här. I Gröningen. Eller då? Se så för att det är mer cyklar än det är människor. Okej, nu är vi i Skaraborgarna i Holland. Här ser vi lite vanlig tisdagstrafik. De här är roliga. Barnen får dansa i bollar i vattnet. Det har jag inte sett i Sverige. Så lite Liseberg. Full drama. Full drama. Oj, oj, oj. Här händer det grejer. Whee! Oj, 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 oj. Ja, det är så mycket Holland det kan bli. And this is the starting of the road. Yep. The road we are going to use. And I told you, at the end of the road, we're going left to my house. Because I live with next to windmill. Now, the typical Dutch, as you have seen a windmill. Ett fint litet hus. Fast det är en båt. Med trädgård och allt. And this side is closing. Because like a little bit, the babies you have to protect. Yeah. That was the idea of the protecting. Yeah. Här är precis en balkong där barnen leker. And very near the water. Yeah. Yeah. Förskola alltså. Mm. Is it the preschool? For working parents, eh? They can put a child here. Yeah. Ja, det är 50 000 studenter i en stad med 170 000 invånare. Här är några av dem då. Ett väldigt stort campus. Säkert ett par kvadratkilometer. Oj, här ser vi se på fräcka grejer. Oj, oj. Vilken byggnad. Wow, kolla. Shit. Va? Rymdskeppet har landat. Ja, här är solceller. Och studenterna, när de är lite sportsugna så går de hit. Wilhelm Alexander Sportcentrum. Inga tråkiga saker det här. Inga tråkiga saker. And I've changed everything. It was in the 70s everything was covered with white plaster and everything. And we have this things were closed, I've made open by all doors and mixed everything. She works in our office, she's hairdresser, she is painting, she makes everything. Like that, she made also. Oh yes. Ja, nu har vi lämnat cyklarna här. Klockan är alltså 10:45 på kvällen. Helt otroligt. Här ser man lite av cyklarna som man kan hyra här.